No mam! Andylo! Han klär i hålet, det ska inte klä i hålet. Vänta, det är jag som ska visa er. Klä i hål! Tjena, fuck. Du får inte filma mitt klä i hålet. Why? Cover it! Fan! Ta på botten! Vad kollar du på Simon? Nej. Bajs. Jag kastar inte. Jag har allmänt blad där. Bajs. En dildo. Med bajs. Vi ska gå på kloster nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gabbe på YouTube. Gabbe på YouTube. Vad sa han? Bara 1, 2, 3, 6. Bra, men du ska på hårdrag. Det luktar bajs. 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 Hur kom det in i allting? Det var allting kletat och smetat och bajsat. Jag har inte smetat bajs. Låt oss banki! Låt oss banki! Jag vill inte! Yay! Snälla då! Snälla då! Han kan inte! Ja! Tycke? Det kom pumpen! Pumpen där med! No! Vi kan få lägga av! Gå till magen! Gustav koncentrerar sig! Men det har jag redan gjort. Han kom bak hit innan. Hur lång tid spelar du? Nej, jag spelar en lite små bitar. Va? Hur sa jag inte sånt? Ja, vill man det. Jag har gjort det som en dun och lämnar andra bort! Jag vet inte hur jag kommer. Gustav, sådär. Vill du ha en gratis sms? Gustav, jag får se vad snygg du undrar på. Jag kan bli din munk om du vill. För det är du som har hålet. Det borde jag. Jag kan få